god morgon och varmt välkommen till en ny lördag med Mitt Kök. Idag så har vi fått mejl av en kille som heter Samir i Stockholm som vill ha hjälp med det här med hur man får de absolut godaste pommes fritesen. Och vi ska göra två varianter. Vi ska dels göra klassiska hemgjorda pommes. Och sen ska vi göra ett litet örtsalt för att piffa upp färdköpta såna här frysta pommes. Mm, och det här örtsaltet, det passar ju även bra till rostad potatis och annat. Det behöver inte bara vara det pommes frites, men det är ett bra knep. Du ska göra ugnspommesen och jag ska göra de riktiga pommesarna. Och jag börjar med att hälla ner frityrolja rikligt i en stor kastrull som sen sakta får värmas upp. Och det här ska upp ganska högt. Vi ska dubbelfritera våra pommes. Det betyder att man friterar dem först en gång på ungefär 140 grader, 150 grader. Låter dem torka upp emellan och sen friterar dem en gång till på 160 grader. Då får man frasiga fina pommes. Och till det här örtsaltet som jag ska göra till den vanliga ugnspomfritten så behöver vi också använda fritösen. Jag kommer nämligen fritera persilja, salvia och rosmarin. Men givetvis behöver du inte ta fram en hel kastrull med olja om du ska göra det här hemma. Utan det går jättebra att fritera dem i en stekpanna med betydligt mindre olja i. Och den potatissås som vi har valt är en sås som heter Amandine. Men bintje är också en sån riktigt klassisk pommessort. Nu så ska jag ta och skära den i stavar som är ungefär en centimeter tjocka. Medan Lisa skär sina pommes frites så ska jag ta de färdiga frysta pommes fritesen och stoppa in dem i ugnen i 200 grader ungefär en halvtimme. Och sen ska jag fritera örterna. De ska vi bara i princip ner och vända och sen upp igen. Bara så de blir frasiga och härliga. Sen har legat i riktigt hett vatten ungefär en minut. Så nu lyfter jag upp dem. Och sen är det viktigt att få dem riktigt, riktigt torra. Har du vatten i frityrolja så kommer det skvätta. Så torka av dem ordentligt och sen börjar vi fritera. Örtsaltet är färdigt och det går åt en hel del salt. Alltså till de här tre krukorna med örter så behöver du i alla fall en 2 dl salt. Och sen är det bara att mixa tills att du får en saltlik konsistens igen. Sen är det bara att använda det här till pommes frites. Hur går det med dina pommes frites, Lisa? Det går bra. Jag är snart klar med första friteringen. Och tänk på att inte ha för mycket potatis när du friterar så kommer temperaturen sjunka. Och var inte rädd för att ha ganska hög värme på plattan. För att temperaturen sjunker när du friterar under tiden. Så att nu ska jag bara plocka upp dem. Torka av dem, låta dem vila lite och sen friterar vi en gång till. Det krävs lite tid och kärlek för att få till de perfekta pommesfritesen. Men när man väl är i hamn, då är det så värt det. Men vill man göra den enkla vägen, då köper man färdiga pommes frites och så gör man ett eget örtsalt som är otroligt gott och imponerar på gästerna. Mm, härligt. Hörrni, vi hoppas att ni får en riktigt skön helg. Vi ses på måndag igen. Hej! Hej då!